på. God morgon. Tjassa. Jo, nu är det så här, man. Det kommer ske en förändring i företaget. Produktionen går sämre och lönsamheten har minskat. Vi kommer därför genomföra en förändring. Förhoppningsvis kommer ingen börja sluta. Va? Vadå? Ska vi få sparken? Alltså... Ja, det är det jag menar här. Förhoppningsvis kommer ingen börja sluta. Utan vi kommer försöka öka lönsamheten genom en omorganisation. Men vadå? Vadå förhoppningsvis? Jag förstår inte. Då är tanken att alla ska... Lyssna på mig här nu. Då är tanken att alla ska vara kvar. Men vadå? Jag fattar inte. Ska jag behöva byta jobb? Alltså plats? Nej, vi kommer göra en förändring inom organisationen. Fan, alltså, fan. Vad är det nu då? Den där jävla Ove. Vadå? Fan, nu ska de göra en jävla förändringsskit igen. Och omorganisering och folk kommer flytta. Och vad jävla skit. Jag hatar det jävla företaget. Fan, det är inget vettigt. Du, alltså jag har tänkt på det här med den här förändringen. Jag tror att någon kommer behöva gå. Jaha, vem tror du att det blir då? Jag skulle gissa på Kerstin. Jag hoppas att det blir Kerstin som sparkar. Ja, jag... Hej Kerstin! Hej Kerstin! Hur är det? Nej, men det är ju som vanligt. Det är ju badminton på onsdagar. Vi spelar imorgon då. Så att det... Alltså, vad är det här? Vänta lite Kerstin. Jag pratar med Göran där på... Göran, jag ringer upp senare. Hej, hej. Alltså, ska jag... Vad är det? Vad är det? Hallå? Vad säger du? Ska jag få sparken? Nej, nej, vem har sagt det? Ja, nu ska jag... Kerstin, lugna ner dig. Vad är det du har hört? Nu ska jag sparka mig. Jag har jobbat där i 50 år. Ska du ta lite kraft på det här? Kerstin, lugna ner dig nu. Vad är det du har hört? Det är så här, att lönsamheten här på företaget har gått ner något och vi kommer därför behöva genomföra ett förändringsarbete här för att öka lönsamheten på företaget igen. Mm. Men jag vill ju att ni alla ska få vara delaktiga, så därför tänker jag att ni ska välja ut representanter från varje arbetsgrupp som tillsammans med mig arbetar fram hur vi ska kunna genomföra den här förbättringen på bästa sätt. Låter det bra? Ja. Ja, det låter bra. Ja, då vill jag att ni väljer ut det och så kör vi första mötet imorgon. Okay. Hur tycker ni att vi ska lägga upp det här då med representant? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Hur känner du? Ja, alltså jag skulle kunna tänka mig att vara det om det är okej för er. Du verkar ju vilja vara så var då. Ja, nej men absolut. Vi kör på det. Det blir bäst. Ja. Tycker inte du också det? Jo, men jag tycker vi kör då. Är det okej om du är representant, Lisa? Ja, men det blir jättebra. Vad kul. Ja, ja bra. Mm. Fast jag skulle gärna också vara. Ja, men jag vill också vara med henne. Ja, men jag vill verkligen. Men jag känner att jag har aldrig gjort något sånt här tidigare, så det skulle vara bra för mig. Fast alltså, jag har gjort och jag är bra. Nej, men det verkar som att alla vill det här. Ska vi köra sten, sax, påse? Det är ju mest rättvist. Ja, fast jag tycker egentligen att jag borde vara. Kör! Ja, nej, men nu kör vi. Hej, jättevälkomna hit till vårt första möte. Tack. Som jag sa igår så har ju produktionen gått ner. Och vi behöver göra något för att höja det här. För att det inte ska bli några otrevliga konsekvenser. Har ni några så här spontana tankar om vad vi behöver göra? Ja, men det känns som att trivseln har ju sjunkit på företaget. Och får vi upp den så tror jag att vi kommer öka lönsamheten i längden. Mm. Ja, det låter som en bra idé. Jättebra tanke. Mm. Hallå. Men hej. Har du varit på det här mötet igen? Ja, jag kommer precis därifrån just nu. Och jag har fått reda på att förändringsarbetet handlar om att vi ska öka trivseln, effektiviteten och lönsamheten här på arbetet. Okej, vad bra. Känns som att vi kommer få med och bestämma det också.
Ja, absolut. Har ni något speciellt som ni vill att jag tar upp? Skulle du inte kunna ta upp det där med att det blir stressigt på lunchen också? Jo, men det har jag också tänkt på. Ja, men vi pratade om det och de sa att vi kunde göra så att tipset ska gå upp. Fast jag tror ändå att... Hej! Du, hur gick mötet förresten? Kommer du från där nu eller? Ja, kom sitt. Ja, men det här med lönsamhet och tipsen, jag förstår inte. Hur ska det gå ihop liksom? Fast, ja, vi pratade nyss om det här, men jag känner mer tvärtom att... De går lite hand i hand, för ökad trivseln tror jag att lönsamheten kommer att öka i sig, eller tog ni upp det eller? Jag gjorde det, men ni har ju lite olika åsikter här, så jag tar ju upp det här på nästa möte. Det är jättebra ifall du kan föra det sig. Bit in a stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition, yawn and stretch and try to come to life. Alltså jag tror att det här kommer bli så bra, hörni. Men som vi sa, jag tror att det är jättebra att vi får ha med representanter och påverka lite. Ja, men jag tror också det. Tänk om bara cheferna skulle bestämma. Hur skulle det se ut då? Ja, det kan man ju undra. Gud vad bra det har gått, den här förändringen som vi har genomfört. Det har bara gått en månad och vi kan redan se att lönsamheten har börjat öka igen. Men hur känner ni? Ja, vad kul. Nej, men jag håller med, det känns jättebra. Men det har ju gått en hel del rykten. Och jag tror inte att vi har fått med alla medarbetare på det här tåget. Nej, vi som inte var med i de här representantgrupperna, vi kände kanske att all information inte gick fram allting. Och då blir det ett rykte som går mellan grupperna. Mm. Får vi tänka på det till nästa gång vi kommer att kanske bli bättre och ännu mer tydliggöra mål, information och så vidare. Mm. Snabbt gå igenom lite här vad vi ska prata om. Vi ska ju då genomgå ett förändringsarbete. Och vi kommer ha både långsiktiga och kortsiktiga mål på det här. De långsiktiga målen är då att vi ska öka trivseln på arbetsplatsen och lönsamheten. Vi vill då att alla... Ja, det ser riktigt gott ut, Lisa. Ja, trevligt. Hoppas det smakar också. Ja, det får vi hoppas. Men vi vill att alla ska vara delaktiga. Det här är någonting vi ska genomföra tillsammans. Okej, så vi får alltså vara med och bestämma. Ja, vi ska göra det här tillsammans allihopa i tanken. Gud vad härligt. Ja, ja verkligen. Du vet, så här, den där idén där du sa förut, alltså, jag tycker att den är skitbra, men alltså, jag tänker så här, man kanske måste ändra typ lite va, för att få med allas perspektiv och allas åsikter och så här, få in så att det blir bra för alla va? Men alltså den var ju så jävla bra den där idén va? Men man kanske bara ändra lite va, alltså inte mycket, men så här, smula bara så här. Vad känner du då? Jag tycker det var bra från början. Tror du typ att Kalle kommer att tycka att det där är bra? Men vi måste ju prata med Kalle också va? Kalle... Jag tycker att ni båda har väldigt bra poänger och bra idéer. Men vi måste tänka på resurserna också. Och välkomna till dagens möte. Vad roligt att se att så många kunde närvara. Jag tänkte att nu har vi kommit en bit in i förändringsarbetet. Och det skulle vara roligt att höra om ni har några åsikter. Vad som har varit bra eller kanske mindre bra. Ja, jag tyckte att det mesta var bra faktiskt. Vi får vara med och bestämma och jag känner att mina idéer har blivit till, liksom, gjorda till verklighet. Men alltså jag känner va, så att förra mötet va, så här, det var ju så här, ja, kanske inte jättebra va, men sen så tog vi tag i de problemen som var va, och nu känns det ju jättemycket bättre, så jag är supernöjd. Nej, men jag håller med de andra, jag känner att jag utvecklas mer som människa när jag själv får vara med och delta, så att det är bara toppen. Ja, vi har förändringsarbetet gått. Vi har precis avslutat de här 2 månaderna av förarbetet. Och jag vill börja det här lilla mötet med att säga att det har varit en succé. Redan efter 2 dagar har vi ökat lönsamheten med stor marginal på företaget. Oj. Gud vad bra! Ja, kul. Ja. Det känns väldigt bra. Det känns som att det kommer bli bra förändringsarbete här. Det var rätt metod att inkludera alla alltså. Ja, det kändes bra från början.
Yeah.